Halloj! Idag tänkte jag visa hur jag lär in sidosteg på Rut. Och det är alltså det här momentet där Rut går. Jag tror hon går ungefär 10 meter utifrån mig och vi går parallellt längs med varandra. Så här, rätt fräsigt. För oss så är det ju en sån här riktig, vi har ju en revolverduell. Så det hade jag tänkt visa er idag, så häng med! Ni har hittat in till kw.sportdogs. Här får ni följa våran vardag, hundträning, tävling, men också hänga med på våra resor som vi oftast gör med husbilen. Det jag tränar först här nu då, det är att hon ska kunna stå framför mig. Så jag laddar upp med några godisar i handen så här. Och väljer att försöka få henne att hon ska stå här framför. Och då vill jag att hon ska stå parallellt så här med mig ju. Bra, bra. Jag ger inga kommandoord än, utan jag bara visar henne att hon ska stå så här. Sen börjar jag använda båda mina händer och det är bara för att jag ska kunna hjälpa henne när ni ser med rumpan så här. Det är precis som när man tränar fot, bra, duktig. Så är det lätt att hjälpa henne att ha lite rörelse i rumpan. Och jag försöker ju få henne att stå parallellt här tillsammans med mig. Nu vill Rut börja gå på grund av att hon vet ju vad vi ska göra. Så jag använder båda händerna. Börjar röra mig lite. Det kanske är så att jag först bara tar en viktförskjutning. Men jag börjar röra mig åt sidan samtidigt som jag hjälper henne här att hålla en stabilitet och att hon är verkligen parallellt med mig. Bra, duktig. Bra, yes, duktig. Bra. Bra. Yes, duktig, bra. Nästa steg som jag gör i alla fall, det är att jag lägger bommar på backen. Vissa gör så att de har plankor som de låter hunden stå på. Rut tyckte inte det. Hon blev lite ostabil och började liksom trampa runt. Så jag valde istället att ha bommar så här, eller en tejp eller något liknande för att ha en markering till henne. Så jag börjar som innan, att jag visar här först att det inte är något konstigt att gå bakom dem. Och är tajt in till henne. Bra! Och i det här skedet så har jag alltså lärt in kommandot nu. Så jag har lärt in framför som det är Ruts är. Och det har jag gjort i steg 1 där. Så här kan jag säga framför. Bra! Och jag kan också testa att gå förbi här framför. Bra! Duktig! Jättebra Rut! Bra! Det jag sen då väljer att göra, det är att jag säger till henne att hon ska vara kvar. Där jag går ifrån, jag kanske stanna. Jag kanske börjar här först. Och att jag sen då testar framför. Framför. Bra, snyggt. Bra. Och jag låter henne aldrig få gå fram till mig och hämta belöningen, utan det är jag som går till henne eller kastar bakom. Stanna. Bra, framför. Bra. Bra. Och ni ser nästan ibland att hon drar sig bakåt. Vilket jag låter henne få göra. För det är viktigare att hon drar sig. Det är bättre att hon drar sig bakåt än att hon drar sig framåt. Och jag testar också nu att gå förbi bommarna. Framför. Bra. För att se att hon inte drar sig framåt. Så det där gör jag x antal gånger i steg 2. Nu hade jag ju tänkt att jag skulle ha det här i mitt program. Så att det här kommer till småningom vara själva den lådan som jag har. Så jag väljer att lägga en liten godis här till Rut. Så. Och det jag gör nu, det är att jag tänker låta henne gå i sina sidosteg. Och helst gå förbi lådan lite. För att inte låsa sig vid den. Men vi testar. Bra Rut. Framför. Framför. Bra. Ja. Där är bra, varsågod. Och nu såg du det att hon låste sig lite där. Men jag tror också att det kan bero på att Pelle står där också. Bra. Stanna. Där. Där, stanna. Bra. Backa. Back. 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 Bra, stanna. Bra, framför. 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 Bra, varsågod. Ja, duktig! Bra!
Och det är så här som jag och Rut har valt att lära in våra sidosteg. Det finns såklart massa olika sätt och varianter att göra. Men så här valde vi att göra i alla fall, för det är det som passade Rut bäst. Så nu hoppas jag att ni också vill testa där hemma. Skriv gärna i kommentarerna här nere om ni har testat eller om ni har några frågor eller funderingar. Så önskar jag er lycka till med er träning. Tack snälla för att ni har kollat på den här videon. Gillar ni den så likea jättegärna. Prenumerera jättegärna och så ses vi. Hejdå!